Airport Security, spelet där man ska försöka vara cool. Jag vet inte faktiskt. Okej, vi måste acceptera allt sånt här först. Okej, spelet går alltså ut på att vi ska försöka vara en sån här säkerhetspolis på en flygplats som kontrollerar så man inte tar med några vätskor eller några vapen eller något annat dumt. Så jag hoppas det här spelet är bra, jag tror det, och vi ska dra igång på en gång. Så vi ska välja en, om vi vill vara man eller kvinna. Vi tänker att vi är en kvinna. Det spelar ingen roll, jag bara tar någonting för att se om vi kan vara en riktigt bra polis i det här spelet. Eller säkerhetsvakt kanske det heter. Okej, så här kommer våra första gäster på flygplatsen som ska resa till Skottland eller Moldavien kanske. Så vi måste skanna hennes väska. Och se hur det ser ut. Skanna på, skanner i, skanner av. Suspicious, det är någonting som är misstänksamt i det. Men vi fortsätter inte göra det, okej. Ja, så det blir nästa väska som ska skannas. Vi skannar den och vad får vi ut då? Kanske någonting litet gött. Men vadå, alla har suspicious grejer. Ja, 2 av 2 hade någonting misstänksamt i väskan. Men vi klarade banan, vi fick 3 av 3 stjärnor. Oj. Okej. Så vi går på nästa map. Ah, här är vi någon som kommer försöka ta sig in. Vi ser ganska tydligt vem det är. Men som har en wanted-skylt efter sig. Ja, det är du, Emma Willy. Vi arresterar dig. Det var det var bara en som var tjej, så att, ja. Så vi får 3 stjärnor igen. Inte så farligt svårt än så länge, men det är som vanligt. Jag antar att det är för att vi ska lära oss, hörni. Okej, så nu ska vi ta och stämpla passports. Vem är du? Du får en röd av mig. Så. Ban. Ja, alltså det gäller att välja rätt alltså. Det är inte jättesvårt än så länge, men okej. Så det är väldigt många som kommer in hit som inte ska få åka egentligen. Men tyvärr, du får inte flyga. Alla? Va? 3 av 3 hittills. Nej, ni får tyvärr inte flyga. Jag är en stenhård konstapel. Oh, du får flyga. Grön stämpel, varsågod. Banan klarad och vi fick approved. 100 coins, men jag har fortfarande inte sett någon store än. Ah, det är inte bara jobba som säkerhetsvakt, utan ser ni, vi jobbar under snabbmatskedjan här också. Så han vill ha tacos. Vad är nästa kunds önskemål? Pizza, varsågod. Små snabba banor, det gillar jag. Ni vet att jag uppskattar sånt. Så nästa bana avklarad. Jag vet inte vilken map vi är på nu. Kan man se det? Så vi måste hitta... Vadå? En tändare? Eller? Hur gör jag? Aha. Jag typ... Okej, det där var ju lätt. Vi skulle alltså skanna den där. Ja. Men så var är vi på menyn? Om vi går tillbaks ska vi se vad som kan finnas. Aha, det är bara det vi kan spela. Nästa bana då ska vi hitta de här itemsen. Det är alltså... Okej, det är någon som har då gömt... Pistolskott! Oh my god! Någon annan som är så hylsor på flygplatsen. Känns inte helt okej. Så ready. Så tap on screen to fire. Aha. Så det är när vi ska... Ja, det var lättare än vi hade trott. Du ska skjuta direkt när vi liksom... När den där går vidare då. Så jag missade första skottet. Nej, jag träffade första skottet. Så egentligen missade jag det. Men ja. Om spelet reagerar att jag träffade, då tar vi den. Aha, det är någon gyllene väska här. Jaha. Vi ska scanna dig. Han har vapen på sig. Det ska du inte få gå igenom. Har du någonting på dig? Ja, du har någonting skumt också. Någon tång av något slag. Så, vi är... Ja, jag måste säga, vi börjar bli fullfjädrade säkerhetsvakter här nu. För nu är vi tillbaka och skannar igen. Man går nog runt, verkar det som. Vi ska se om det finns något mer att göra efter det här också. Om det finns mera olika missions. För det måste ju finnas massor på en flygplats, tänker jag spontant. Men det här jobbet måste göras. Vi ska skanna den här väskan för att se vad som finns. Och det är någonting dumt här i. Nej, den är grön. Varsågod och gå förbi.
Nästa herre på tur. Släng upp väskan, vet jag. Den ser tung ut. Nej, det här känns, det känns inget bra spontant. Känns som att det kan vara något lurt med den här rackaren. Och ja, det var någonting lurt. Den var för tung, tyckte jag den såg ut som. För ingen har så där tunga kläder eller så mycket kläder, utan då måste det vara någonting annat. Kolla på den här också. Ja, nej, jag är misstänksam. Kom igen, scanna. Vi måste snabbt. Nej, den var clear. Okej. Okay. Ja, två clear. Och en suspicious. Och du på där. Kör vi scanning på din väska också. Man är alltid lite nervös när man gör det här på flygplatsen. Även fast man vet att man inte har någonting, så är man orolig att man ska fastna ändå. Okej, vi är på nästa bana. Vi har 3 stjärnor på alla banor hittills. Det känns bra. Okej, så nu har vi en till som är wanted. Det är ju killen till höger, Jason Stone. Nej, arrest. Vi måste arrestera dig för att du har gjort något dumt. Vi har approved passport, får vi hela tiden. Nu ska vi ta och stämpla lite passports igen. Kan man spola? Oj, vad? Jaha, jag kunde hoppa över. Va? Jag hoppade över banan så fick jag... Oh, ja. Vad händer om jag hoppar hela tiden då? Då får vi 3 stjärnor fast vi hoppar över dem. Ja, oh, nu har vi en gisslan drama igen. Så vi testar igen nu då. Och hoppelihopp! Och pangelpang! Och... Där ska vi skjuta. Det är snyggt hur hon slänger sig ändå, måste jag säga. Det är en riktigt bra actionhjälterullning där med. Okej, vi har 3 stjärnor som vanligt. Vi får ingen annat än 3 stjärnor i det här spelet. Om vi hoppar över den här med då. Ja, då får vi 3 stjärnor också. Okej. Alltså, det här spelet var väldigt knasigt. Ja, vi är tillbaks till scanningen, hörni. Det här verkar vara allt som spelet har att erbjuda. Vill ni se en fortsättning? Tryck då eller skriv då en kommentar i kommentarsfältet. Tryck en tumme upp. Glöm inte att prenumerera på kanalen, hörni. Vi är så nära att nå 25 000, så snälla hjälp mig genom att trycka på prenumerera om du gillar de här videorna. Ha det bra nu, syns nästa gång. Hej då.